Välkommen tillbaka till Skyttebloggen. Dagens ämne, det kan verka kontroversiellt, men idag så ska vi gå igenom Stormakt Röds AKM, en gasdriven automatkarbin som är kamrad i den sovjetiska 76239. Och ja, i vanlig ordning så är inte det här en riktig AKM, för vi är ju civila. Så i det stället så får en polsk VBP Jack stå modell för. Det är pretty much en AKM fast utan automatläge. En AKM, eller en AK-variant överhuvudtaget, de är väldigt mycket mer lätta och nätta än vad man kan tänka sig. Tom så väger ungefär 3,2 kilo, så lite mer än M4, 400 gram. Sen självklart magasinet med 762 ammunitionen är ju såklart väldigt mycket tyngre. Båda två är väldigt bra vapensystem, ska inte säga mer om det. Längst fram då har vi en mynningsbroms, eller ja, en kompensator kan man säga nästan. Ni ser att den är lite sned. Det är en genialisk uppfinning faktiskt. Och enkel. För att när du skjuter, då vill du tack vare rekylen, för att du håller handen där och så har du inget stöd åt det hållet. Så vapnet vill ju gå uppåt till höger om du skjuter utan mynningsbroms. Men den här då, den gör ju att gaserna skjuts ut snett till höger. Och det gör ju att den trycker ner vapnet. Och det roliga är att om man skjuter väldigt snabbt, eller lite mer automateld, då måste man nästan hålla upp vapnet. För att den är så effektiv så den nästan trycker ner den istället. Så Counter-Strike har fel. Den är ju designad för att ha en effektiv räckvidd på ungefär 300 meter. Och det känns det verkligen som att den har. Så över det, då känner man att det börjar bli lite spretigt. Här har ni träffbilder på 300 meter utan stöd liggandes. 9 träffar av 15. Det är okej. Det funkar, men det är absolut ingenting du vinner skarpskyttetävlingar med. Min bror, han har skjutit 500 meter på stål och det funkade. Men den är designad för man size target 300 meter som max. Det klarar en galant. Jag tycker att den är faktiskt ganska ergonomisk. Den är bekväm att hålla i. Nu är det ganska smalt grepp på den här och jag gillar smala grepp för jag har ganska små händer. Den är lätt att hålla om greppet här, den sitter bra i handen. Siktena, de är också tydligare än vad man kan tro. De är ganska låga dock, så det är därför jag har de här. För om jag har mina hörselskydd, ni som har sett mig skjuta i Vegas, så det är liksom för lågt. Om man jämför med typ en AR-15 så tycker jag att en AR-15 den är mer ergonomisk tycker jag. Den ligger bättre mot axeln och avstånden mellan allting är lite bättre. Sen det här med att AR:en kanske är mer precis och sådär. Alltså det är ju också för att vapnen är ju designade efter två helt olika doktriner. En AR eller ja, som nu M14 som soldaten i början där, det är ju att varje soldat är sin egen skarpskytt. Så att du ska med din punkteld så kommer du vinna kriget. Sovjetunionen däremot, det var lite mer kvantitet. Det är också en kvalitet. Det var mycket bly i fiendens riktning. För själva grejen var ju att infanteriet skulle hålla nedhållande eld medan de mekaniska förbanden ryckte fram. Och nu tänker ni, men Sebbe, den har ju en siktesrail. Så det är ingen AKM. Nej, okej, fair. Det är en AKM-N om man ska vara riktigt noga. Men den är ju till för det ryska siktesystemet om man sätter en rail på. Kolven, solid trä, jättebekväm, ganska snygg också. Den är väldigt stötig i rekylen. Just eftersom att den är så otroligt övergasad. Det finns en anledning till det. Eftersom att den ska ju kunna orka dra ut allting med så mycket våld som möjligt. Ifall det är gyttja, snö, is, vad som helst. Men Sebbe, en sån där orange magasin, det kan man väl inte ha en sån här? Jo, för att 1963 då började de här magasinen komma. Och det här geväret är modellerat typ som är från 1966, så det är inga problem. Funktionen är oerhört enkel. När skottet avfyras,
Så ligger kulan ut genom pipan. Gasen tas upp i gasblocket som går upp, som trycker till pistongen som sitter på slutstycket. Som skjuter bak den. Slutstycket rör sig bakåt. Slutstyckshuvudet låser upp och åker bak. Slutstyckshuvudet sitter kvar en liten stund efter att slutstycket har börjat röra sig bakåt. Den tiden det tar för slutstyckshuvudet att låsa upp gör att gastrycket i pipan har sjunkit till säkra nivåer som gör att du kan skjuta ut hylsan. Den går bakåt, kastar ut den gamla hylsan. Rekylfjädern skjuter tillbaka slutstycket, drar med sig en ny hylsa in i patronloppet. Och så börjar de från början igen. Allting är väldigt, väldigt robust och solitt konstruerat. Så det är ju en otroligt enkel och tillförlitlig mekanism. Men det är det som har gjort att den har det ryktet den har helt enkelt. Sen är det också bra att tänka på att själva ammunitionen, den har också sin del i att göra AK:n tillförlitlig. För som ni ser här, den är typ konisk. Det är därför magasinet har den här formen som den har. För att när patronerna ligger diktade mot varandra så liksom blir den en rund. Så den har ju inte raka kanter. Och den här koniska formen gör att det blir väldigt mycket enklare att dra in och ut patronen ur patronläget. Även om det är skitigt, kallt, varmt, ja, vad det nu blir. Så det har ju också en del i bössans tillförlitlighet. Just det här är kinesiskt överskott, stålhylsa. De är även lackade så att de rostar liksom inte. Vilket är ganska genomtänkt när man ska lagra stora mängder under lång tid. Så du kan hitta konservburkar med sådana här från typ 60-talet som har legat under vattnet. Så det är bara att öppna, sätta i bössan så det bara köra. Faktiskt förvånansvärt jämnt laddade och går väldigt, väldigt bra i bössorna om jag ska vara helt ärlig. Det man dock ska tänka på är att det här är korrosiv ammunition. Det vill säga att när du avfyrar den så bildas det korrosiva salter så att bössan rostar efter några timmar. Så det måste man tänka på, så det kräver en hel del vård. Nu har vi pratat om hur det funkar och hur den är att skjuta och sådär. Men man kan ju inte prata om en AK utan att prata om historien om den. Och får vi gå tillbaka till Bryansk 1941. Det var en stridsvagnsstrid där. Det satt en man vid namn Mikhail. Han satt som befäl i en sovjetisk T-34-76. De blev träffade av en tysk granat. Mikhail han blev skadad i axeln. Jag tror det var i april 1942 när han låg på sjukhuset. Då hörde han sovjetsoldater runt omkring som klagade på att de hade så få vapen. Och de hade, de var inte tillförlitliga, de funkade inte som de skulle och sådär. Så han satt och funderade på, jag kan göra en bössa kanske. Det är en ganska lång historia egentligen. Och han uppfann några k-pistar, några lätta kulsprutor och sådär som aldrig riktigt flög igenom. Sen gjorde han ett automatgevär som var inspirerad av M1 Garand. Och sen i slutändan också även lite STG-44. Det är en kopia på STG-44. Om ni vill se en kopia på STG-44 då kan ni titta på G3 istället. 1947 då kom han fram med en sån här. Eller ja, inte just en sån här, men den här silhuetten som alla känner igen. 1949 då antog den sovjetiska armén det här geväret under namnet automatgevär Kalashnikov 7,62 mm. Så inte AK-47 som många kan tro. Vill ni att jag går igenom hela AK:s historia med alla dess varianter, skriv gärna det, för det gör jag jättegärna. Det kommer ta tid och kommer bli en lång film, men det gör jag jättegärna. 1959 då kom det en uppgradering av Kalashnikovs gevär då. Och det blev AKM, automat Kalashnikov moderniserad. Jag tänker inte ens försöka det ryska uttalet. Och då fick man den här. Som jag sa tidigare, det kan verka lite kontroversiellt att ta upp en sån här bössa och vi får se vad YouTubes algoritm tycker om det här. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att gå igenom vår historia och militärhistoria och sånt som har gjorts och inte gjorts. Och det har producerats över 100 miljoner av just den här plattformen. Exakt hur många, det är jättesvårt att säga för det finns så oändligt många kopior från så otroligt många länder. Ryssarna tog inte patent på den här förrän på 90-talet. Och ungefär 10 miljoner av den här AKM har producerats. Så det är den mest producerade varianten av dem. Och jag tycker att den är, ur ett perspektiv man bara går på vapnet, så tycker jag att den är jättecharmig. Jag tycker den är jätterolig att skjuta. Den är grov, den är hård. Det är liksom analogt. Det är analogt. Och det älskar jag. Det är samma sak jag gillar mina bilar, väldigt analoga. Det ska vara växellådor, det ska spruta eld och avgasrören. Det är liksom samma grej här. Nu är det inget fel på AR, absolut inte, men det känns mer förfinad.
Den här är liksom lite grov om kanterna och det tycker jag om. Och just den här VBP-geväret som jag håller i, det kommer vi gå igenom i ett senare avsnitt också. Och med det så skulle jag vilja säga tack till alla ni som har kollat på det här. Jag hoppas ni tycker att det har varit intressant. Och doktorn ordinerar alltid mer bly och sök till hemvärnet. Ja, allt det där. Precis som förra gången. Jag glömmer alltid det.